one of those elevators. It seems to be, so... Jaha. Ska du åka hiss? Ja. Eller om... Ska vi ner. Håller på med de här två hissarna. Ska du högt upp? Va? Ska du högt? Nej. Okay. Vadå, håller ni på att besikna dem? Ja. Ja. Så att du tar en liten stund till. Okej. Okay. Du får ta trappan. Ja. So these elevators are during the inspections by Kuna. They are really, really neat. I think I should revert to those when the inspection is done.